Resultatet 4-1, hur speglar det er insats tycker du? Ja, det är... Vi möter ett lag som gör det bra idag. Vi blir passiva framförallt i andra halvlek. Och ja, de utnyttjar de chanser de får och utav oss lite grann också. Så att, ja, sorry. Något du tar med dig hem till Malmö typ på tisdag? Ja, självklart. Det är ju mitt jobb att se till att vi får ut absolut maximalt utav nästa match. Och hemma framför våra fans så kan vi få till det. Det är ingen snack om det. Tack så mycket. Lycka till. Tack.